Vad säger vi då? Då säger vi... Välkommen till en ny vlogg. Välkommen till en ny vlogg. Utanför vandrarhemmet. Ja, vad ska vi göra idag? Vi ska väl in till Sönt. Köpa lite tillbehör och sånt där som vi behöver. Östersund. Precis varit inne på AB en sväng. Ja. Ska vi gå in och kolla lite på granngården? Ja. Vi ska köpa lite saker till våran odling som vi har hemma. Sen blir det att vi åker in till Jula för att köpa lite saker till jobbet då. Och sen ska kommer vi till min favorit i Lundhagen. Ska vi åka och äta någonstans? Ja. Var ska vi äta då? Jag har ingen aning, men jag vet inte. Du är hungrig? Ja. Ja, vi får se sen vad vi äter. Det blev italienskt till lunch. Vi har aldrig varit här innan, men väldigt fin restaurang. Vi kan ju se efterhand om vi kan rekommendera det, men enligt servicen redan nu för övrigt kan jag säga att det är väldigt trevlig och bra service här. Ja. Då har vi plockat lite av det vi ska ha för Jula. Men Filip har försvunnit som vanligt. Vi får se vart han är någonstans. Ja, snyggt. Där går han med kundkorgen. Då är vi på väg hem igen. Vi har storhandlat på både Jula och ICA Maxi. Jula har ju varit handling till jobbet och på ICA Maxi har varit mat till oss. Alltid när man kommer hem. Eller hur, bebbut? Mm. Och vi pratar alltid bebisspråk med er. Ja. Kom här. Duktig! Duktig kille! Vi är på Dollar Store och Filip ska bli en påskkärring. Jag är Harry Potter. Jaha. Vi har ju spökvandringen ikväll. Så vi är förbi... in till Strömsund. Jag måste köpa en lite större krukor för våra tomater har blivit så stora. Ja, de höll på att ge upp. För att ja, rötterna har liksom vuxit ur jorden. Så att jag måste verkligen byta till större krukor. Så vi åkte in hit snabbt. Men ni kommer få se hur vi planerar inför spökvandringen också så lite senare. Men vi är på väg hem igen nu. In mot Borgvattnet. Det är strålande sol. Och vi hoppas att det kommer vara mörkt vid klockan 7 idag redan. Då spökvandringen börjar. Jag ser fram emot att få se om de som faktiskt kommer få uppleva någonting. Ja, precis. Och sen är det ju även samtidigt som spökvandringen så är det ju live ikväll från Österbybruks herrgård. Ja, Österbybruks herrgård. Laxon har ju live ikväll också. Så jag tror vi missar den lite. Men jag tänker att vi ska sätta på den ändå, för att det här är faktiskt ett hus som jag vet från min mammas sida som har haft släktingar förr i tiden som har bott i den här herrgården.
Hon la faktiskt upp en story precis där hon berättar att hon hade fått höra ett efternamn eka i huvudet. Och det visade sig också att det var den här släktingen då som hade varit med om en tragisk händelse just i den här herrgården. Så det är väldigt, väldigt coolt och spännande. Ja, herregud. Ska vi se. Här är röda huset. Och det här är inne som alla från spökvandringen ska träffas då. Här har vi ju shoppen framme. Jag tänker att vi ska tända marschallet sen och sådär. Yeah. Men vi är bara uppe nu lite snabbt och kikar igenom. Sen ska vi hem emellanåt och sen komma upp hit cirka en timme innan ungefär. Den här är, jag tror det är den äldsta som jag har. Den är från 1947. Oj. Den här tidningsartikeln. Det ser man. 1947 skrev de om preskorna. Det här är ju Erik Lindgren då, den sista prästen. Det är alltså det Erik Lindgren. Håller vi på att tända lite marschaller här innan det strax börjar. Nu är det kräken här. Filip ska tända lite marschalla. Det har gått en timme. Vi ska åka upp med mot vandrarhemmet för att säga till de som går spökvandring att timmen är klar. Så ska de få en timme ner i prästgården också då. Nej, men vi har precis mött de som varit på spökvandringen här uppe i vandrarhemmet. Och de fick ju uppleva en del. Mm, precis. Faktiskt. De fick ju höra hundskall. Ja. Vilket är ganska läskigt när man tänker på historiken. De hörde någon som sprang på ovanvåning. Mm-hmm. De hörde också en bil som kom upp. Vad var det? En, två gånger? Ja, de var säkra på att det var vi som kom så upp. De kollade upp. Så de kollade ut liksom och såg ingen bil. Nej. Vi var ju fortfarande kvar nere i röda huset. Och det är ju 200 meter dit. Ja. Och vi har inte sett någon bil som åkt förbi heller. Nej, vi har ju koll där nere. Så att, och de var ju också helt säkra på att det inte kom upp någon bil sen när de tittade ut. Liksom, för de såg ingenting. Mm. De hörde dörrar som öppnades och stängdes. Så att de fick mycket, mycket åt det hållet. Och sen en hel del på PMB berättade de. Mm. Så att en del utslag på PMB ganska lugnt. De hade ju både en PMB och en PRS. Så ganska lugnt på PRS sen. Mm. Varsin EMF-mätare. Och varsin EMF-mätare också. Men mest på PMB då, det spelar ganska mycket. Så nu är de på väg ner till prästgården, så vi får se vad som händer där. Mm, och de är väldigt modiga, det här gänget. Alltså, de är i husen i kolsvart mörker. Alltså, allting är släckt. För det är ju så här, spökvandringen, det ska ju vara, allting ska ju vara nedsläckt. Mm. Men sen om man vill och tycker det är jätteläskigt så får man ju självklart tända lamporna också. Precis. Men de här är riktigt, riktigt modiga. Som vågar det. Det är inte, det är, jag sa det förut, jag tror det är första gången eller någon av de få gångerna som det har hänt att det faktiskt någon som har haft helt släckt. Mm. Annars brukar man ha någon, kanske halvlampan, någon safe space att gå till.
Men nu var det helt kolsvart när vi kom upp. Ja. Tänkte ha dem draga i, tänkte vi först. Nej, men alltså jättespännande. Ja, verkligen. Vi älskar ju det här med spökvandring och alla sådana här event som vi har. Det är jättekul för oss också att få veta liksom vad alla får uppleva och prata igenom om allting. Och, ja, men... mm. Och få träffa er framförallt och prata, mm. prata med er om vad ni har upplevt och vad ni önskar uppleva här och vad ni har upplevt här. Och, ja, men så är det. Alltså, det är bara allmänt kul att träffa alla. Mm. Men jag tänkte vi åker ner nu och så får vi se vad som har hänt i bergskålen sen. Det jag ska göra nu är att måla de här ramarna vitt i röda huset. Så nu håller jag på att flytta på grejerna vid fönstren. Nu ska jag tejpa runt fönstren med sån här maskeringstejp. Jag håller på att maskeringstejpa fönstren här. Och jag lyssnar också även på en podd under tiden. Men nu har jag pausat den på datorn. Men jag hör i alla fall tre stora dunk. Eller typ tunga fotsteg på övervåningen här i röda huset. Men det sjuka är att den här övervåningen, den har ingen trapp längre. Alltså det finns ingen trapp att komma ens upp på den här övervåningen. Det har funnits en trapp i duschen förr i tiden. Väldigt långt tillbaka. Så de har renoverat och stängt igen. Och gjort en dusch istället. Så. Ja, det här är också ett hus som är väldigt, väldigt gammalt. Som inte bara jag har hört steg på. Men nu hörde jag det igen. Och jag känner mig väldigt rädd för att jag själv är här nere. Jag hoppas att Filip är klar snart där uppe i vandrarhemmet så han kan komma ner till mig. För det där var väldigt läskigt. Så just nu så står jag här i vandrarhemmet och jag ska fixa lite med ytterrören med handtaget som är lite roligt. Och så jag tänkte att ni ska få följa med. Så jag ställer upp er här med en kamera så ska ni få se när jag håller på. Jag har nu målat färdigt grunden på det här fönstret och har påbörjat grunden på det här fönstret nu. Det tar lite längre tid än vad jag hade förväntat mig, men det är ju alltid så när man målar någonting. Då är jag klar med första grunden på fönstren. Filip har kommit hit också. Ja. Har det gått bra för er där uppe? Det låter jättebra. Jag har vågat lite också, så det ska ni också få se. Det klipps in här emellanåt då. Men nu ska det här få torka i ett dygn, tänker jag. Nu ska dessa hål och spacklas igen. Och målas i de här luckorna. Så jag funderar bara på hur... Thank you.
klara med första lagret. Vi ska fortsätta imorgon igen. Så vi ska gå och låsa pressgården och så ska vi hem och käka någonting. Jag känner mig ganska trött. Nu ska vi ta lite helg. Ja, kanske får ta en bil då. Ja, men vi har jobbat hårt. Alltså vi... Det är jäkla fint där inne. Åh, herregud. Det kommer lyfta hela rummet också när man sitter där inne och fikar. Du vet när det regnar under sommarkaféet. Det, vi har ju klippt in det jag har gjort nu. Mm. Men det är ju sådana här saker som vi gör. För jag vet att vi har kört live på Instagram några gånger. Och några gånger så har vi fått frågan om vad... Ja, men vad, alltså, vad gör ni på dagarna liksom? Ja. Alltså, vad hittar ni på? Det är sånt här vi gör, eller som det ni såg att jag gjorde, att man... Lagare som har gått sönder och fixar och målar och donar och gör fint helt enkelt. Så att vi står egentligen aldrig still, utan vi har saker att göra hela tiden. Ja, nu såg jag en ekorre där i den granen där bakom. Och just det, jag kommer att tänka på en sak också. Denna veckan också. Återigen, ställ en fråga i kommentarerna så lyfter vi fram den i nästa logg. Vi hade tråkigt hemma, och så vi åkte upp till Röda huset då för att kolla hur det har gått med fönstren. Det är helt torrt och det går att måla på ett lager till redan nu faktiskt, så vi kör faktiskt på nu med det. Och nu hjälper Filip mig här också. Skåpsluckorna har fått sitt andra lager här nere. Och de här lådorna också. Plus att jag har målat den här furulisten här och maskerat. Jag fortsätter med detta imorgon. De här är ju klara med alla sina lager. Så imorgon så kommer vi göra en jättesatisfying grej. Vi kommer ju dra bort all maskeringstejp, så får man se slutresultatet. Vi var lite hungriga och sugna på någonting, så vi åker in nu till Hammerdal. Spontant till macken och ska ta någon fika eller något sånt. Sen ska vi faktiskt också till Ica. Vi saknar lite grejer hemma till att laga mat, så vi köper lite, ja, men lite lök och annat sånt. Ja, och jag vill ha godis. Vill ha godis? Ja. jag säger inte nej till en godisbit heller. Nej, det är så jäkla gott. Det blev ingen korv. Det blev pizza. Vi tog någon med salami och lök, vitlök, bearnaisesås typ. Kommer lukta gott. Mm. Då är det dags att ta bort maskeringstejpen. Åh, det här har jag också. Men nu ska jag fixa upp shoppen igen, så den blir som den var innan.
börja komma på nya handtag också här. Kommer bli jättefint. Kolla, solen lyser igenom där. Sen har vi någon sån här ful snö. Liten tunn, liten... Ja. Vi ska hem nu i alla fall och... Jag ska laga min berömda champignonpasta. Uff, fan, den där, alltså den är så god. Jag ska då bädda här. Vi har ett riktigt litet busfrö. Han fyller 5, men han är fortfarande ett litet bebisbusfrö. Snöat idag. Vi är tillbaka här uppe. Jag ska fortsätta måla köksluckorna i köket här i röda huset. Då såg jag precis att vi hade fått en fråga till den här vloggen. Ja, och frågan lyder så här. Har ni någon gång märkt att ni fått med er något hem från pressgården eller vandrarhemmet? Har ni någon form av skydd på er när ni är där? Kram, kram. Och jag tror inte att vi har fått med oss någonting hem från pressgården. Inte vad jag har märkt av. Har du känt av att vi har fått med oss något? Nej, men vi har ju upplevt lite grejer i vårt hus. Vi har hört steg på övervåningen när man varit där nere. Men det känns inte elakt på något sätt i alla fall. Nej, det känns positivt. Mm. Och vad det gäller beskydd så har jag på mig de här två armbanden. Som jag har fått av Linda faktiskt. Mm, min mamma. Mm. Och de hjälper mig ganska mycket. Det är så pass att jag faktiskt aldrig tar av mig dem, utan jag har på mig dem hela tiden. Men jag vet också när du har tagit av dig dem där. Då har det ju hänt olyckor just den dagen. Eller så här negativa saker. Ja. Så att jag har vägrat ta av mig dem, och går de sönder så byter jag ut dem mot en ny med en gång. Ja. Så jag går aldrig utan dem. Jag ska flika in här lite. Jag har faktiskt en sak som är beskydd. Och det är det här halsbandet jag fick från mamma. Det är 4-4 och det är ju skydd, protection då. Jag var sugen på att köpa lite påskpynt, så vi åker in till Strömsund nu.
jag tänkte att vi avslutar vloggen här. Ja, återigen, tusen tack att ni tittar på våra vloggar, att ni gillar våra vloggar. Vi blir jätteglada för alla kommentarer. Jag tänkte även påminna att vi behöver en ny vloggfråga till nästa kommande vlogg. Så ni får jättegärna skriva frågan nere i kommentarerna. Ja. Sen nästa vlogg så kommer ju mamma och Tony vara med. Så det får ni inte missa. De kommer ju upp här nu i veckan, tror jag det blir, på fredag. Nu ska vi ta på lite skoj där de dagarna de kommer. Nu ska vi fira min födelsedag lite i efterskott. Ja, men ni får se helt enkelt i nästa vlogg. Så glöm inte heller klicka på prenumerera och klockan. Så missar ni inget material som kommer upp på LaxTons YouTube-kanal.